lärt mig väldigt mycket. Bara en sån enkel sak vad alla verktyg heter, det hade man inte en aning om när man började. Och nu så bygga hus från grunden, väldigt mycket. Jag var på bygglärarkonferens. Det kom två elever och talade om sitt UF-företag. Jag blev inspirerad och hemma på skolan ringde jag UF. De kom till min klass och höll en lektion för eleverna och mig. Eleverna hade massor av idéer och olika företag de ville starta. De eleverna som ville kunde välja UF-företag som projektarbeten. Bra, för projektarbetena har ibland varit en svår bit på vår skola. 11 elever av 20 valde UF-företag som projektarbeten. Innan eleverna valde besökte vi UF-mässan. Det var en bra start. Med hjälp av UFs webbsida så gick det bra att komma igång. Eleverna finslipade sina idéer om företagande och kunde ta hjälp av UFs guide på nätet. Jag tyckte det var mycket bra för de starkaste eleverna. De blev mycket motiverade och arbetade med UF även utanför skolan. Mina elever har haft tjänsteföretag inom bygg- och trädgårdsbranschen. De har ganska lätt fått mindre servicejobb. Nästa år tänker jag samarbeta mer med svenska och matteläraren. Då kan UF-arbetet genomsyra hela utbildningen. Riktigt bra blir det även för de svagare eleverna som kan fångas upp av något som intresserar dem. Jag tycker också det blir bra med fler lärare som kan stötta. GU 11 föreskriver att gymnasiearbetet ger eleverna möjlighet att pröva sitt yrkeskunnande i företagsliknande arbetsformer. Och det tänker jag förverkliga.